Okej, välkomna allihopa ska ni vara till en ny video. Detta är min första för 2024 och jag tänkte att jag skulle köra The Higher Lower Game. Jag har tidigare spelat det, men det var väldigt länge sedan och min high score är 6 eller 5. Något sånt, men jag ska försöka slå det idag och jag tänkte att jag skulle göra det på min första video. Men innan vi börjar med så vill jag att ni ska prenumerera, trycka på gilla och kommentera nedanför. Och om ni vill slå på gärna notisklockan så ni inte missar mina videor, men... Och så följer ni mig på sociala medier. Instagram finns här. Kommer vara uppe i hörnet här någonstans. Kommer min Instagram vara. Och så finns den i beskrivningen. Men nu kör vi. Classic runda. Okej, high score 6. Angry Birds mot Leicester City. Leicester City måste ha lägre. Mot Angry Birds. Jep. Pluto mot Leicester City. Då måste ju Pluto högre. Det hade de inte. Ja, men då kör vi en gång till så hoppas jag får lite mer än ett rätt. Burberry mot San Francisco 49ers. Detta är ju amerikansk fotboll. Jag vet inte om det är många som söker på det, men det är ju många amerikaner. Så förmodligen är det inte det. Noll, ja. Ni såg inte det. Den här ronden... har aldrig existerat. Jennifer Aniston mot Snickers. Ja, Snickers kan ju inte vara högre. Nej, jag tänkte väl det. Golf eller Snickers. Golf måste ju vara högre. Ja, det var mycket högre till och med. A Clockwork Orange eller golf. En film mot golf. Ja, 2. Jag är dålig, men vi kör en gång till. Okej, mot Beatles. Måste vara Beatles. Ja, men det var inte mycket. Det var inte alls mycket som skilt. Vad? Kovfefe? Kovfefe mot The Beatles. Ja, jag vet inte ens vad det är för något, men det hade mer. Kata tjuta mot KFF mot så lower. Oj, ja, det var stor skillnad. Så nästa måste vara högre också. The OC måste vara högre. Ja, det var mycket högre. Great Wall of China måste vara högre. Aj, nej, inte så mycket. Betty Boop eller Great Wall. Betty Boop måste väl. Nej! Rackans rabarber 5. Jag var nära, jag hade 6 stycken. Men jag ska slå. Jag ska få 7. 7 ska jag få. Jag måste få 7. Beauty eller Dior. Dior. Åh, det var på samma. Marocco eller Dior. Marocco. Också samma. Moscow Mule. Jag vet inte ens vad det är för något. Så att den var lägre. Bara att jag inte vet vad det är, så den är lägre. Jupiter, den ligger ju på högre. 1 miljon, ja. Det var 7 samurajer eller Jupiter måste vara lägre. Ja, det var det. Det var lägre. Vad är den på 4? Bosch måste vara högre. Jajamän, 1,2 mille. Marvel eller Bosch? Marvel måste väl... Jajamän. Zika-virus. Jag vet inte vad det är, Zika-virus, men det är inte... Nej, bra. Magiska svampar eller Zika-virus. Det låter som att det är samma sak. Lägre, ja, det var lägre. Ja, bagel måste vara högre. Jaha, 1,5, det var definitivt. Ingen kan söka mer på Michael Phelps än om någon söker på bagels. För de är ju så söta, så vi tar lägre. Jajamän, 450. Michael Phelps eller Wayne Gretzky. En simmare eller hockeyspelare. Hockey är mer populärt, så det borde väl vara mer på Wayne Gretzky. Det var det inte, men jag stod i alla fall 6. Jag tog 11 stycken och 90% av de som spelar har mindre än mig. De imponerade, så att jag tänkte att jag avslutar där idag. Så tack för att ni kollade och som jag ser, vi ses i nästa video. Häng med sig!